börjar vi. Stefan Persson behöver egentligen ingen större introduktion, men Stefan, vill du välja på vad? Stefan Persson har med vision och styrka, det är vår motivering, internationaliserat klädkedjan NS Maurits, klädsamt nog med Sverige som bas. Skicklig marknadsföring har bidragit till att H&M idag är ett av de starkaste varumärkena i hela världen. Jag tycker det är jättekul. Jag tycker det är roligt att bli uppmärksammad för eventuell framgång. Men det viktiga är att medarbetarna som jag jobbar med också är förtjänta av uppmärksamheten. Jag tror inte man kan utbilda sig till entreprenör. Det har man i sig. Jag tror man ska vara lite envis. Man kanske lite otålig. Man ska brinna för en idé. Jag är rätt mycket tävlingsmänniska och det tror jag hjälper till också. Jag vill gärna lyckas och gärna vinna. Vad tror du att det betyder för svenskt näringsliv att det finns såna här utmärkelser? Jag tror att det betyder väldigt mycket. Jag tror att de här entreprenörerna, de vill ju i första hand inte ha ära och berömmelse, utan de vill förverkliga sina idéer och sina drömmar. Men jag tror ändå längst där inne så finns det ändå en glädje när någon utifrån kommer och säger att vad bra du har gjort det, vad fint du har gjort det för Sverige. Och vi värdesätter det du har gjort. Så därför så tror jag att de här medaljerna är ett erkännande av att allt det slit som de har hållit på med och som de gör, det är någon annan som ser och värdesätter. Och det tror jag man behöver få höra ibland.